Hej och välkomna till en ny video här på kanalen. Vi fortsätter lite på grund av mycket frågor med Chevas bränslesystem. Det här är bara lite kortfattat, det här är ingen djupdykning utan det här är bara liksom för att jag vill visa folk lite vad det är som brukar kunna strula och hur man ska göra. Så att vi börjar med att visa här och så får ni väl se. Så kanske man lär sig någonting eller det kanske blir enklare om man ska köpa någon bil eller så. Så att, ja, vi kör igång. Ja, här har vi då FFM-en, bränslefilterhållaren. Och då tänkte jag bara visa lite kortfattat att här inne sitter bränslefiltret. Så ser det ut. Ganska enkelt om man vill byta det. Ställer undan det. Inne här i, nu vet jag inte hur bra ni ser, men på den här tappen här inne så sitter det en fuel filter screen. Som egentligen, den är knappt som man kan se den, jag vet inte om ni ser den, men det är ett litet finmaskigt filter som sitter här på. Och ibland så har den följt med ur när man liksom byter bränslefilter. Och då är den borta på många bilar och det är inget som påverkar egentligen. Men det kan vara stoppen, alltså den gör ingenting om man tar och gör rent ibland. Det är bara bra. Sen ser man här nere, ser man en liten pigg här också. Om ni kan se den där nere. Det är en kännare för vatten i bränslet som sitter här. Och den tar man ju då bort när man gör det här Feed the Beast mode. Och det har ingen roll, utan, men den kommer ju inte funka utvis. Lampan kommer ju inte tändas när det är vatten i bränslet och sådär. Så den funkar ju inte. Här i botten har vi de här två kablarna. Det är en bränsleförvärmare för kallare klimat som ser ut så här. Och den har man då, den värmer ju bränslet och går in här. Men det här brukar ofta krångla och det läcker och sådär. Så att, men ingenting man behöver ha i våra klimat i Sverige. Men blir det jättekallt så absolut. Det finns ju även så här man kan sätta i vanliga filterhållare. Och då funkar det också liksom. Men man klarar sig gott utan. Så det här är bränslefiltret liksom. Och byter man bränslefilter på en bil på plats som går och allting funkar. Då lyfter man bara upp bränslefiltret sakta. Och så sänker man ner det nya sakta. Och då är det oftast inga bekymmer. Då brukar de bara gå igång. Man brukar inte behöva hålla på och lufta som folk säger och grejer. Och liksom så. Men front är ju framåt. Och det står ju på alla oss i Delco. Men det står inte på de här andra. Och här ser man då hur det är. Här är ju jättesmå anslutningar. Och den här är till avtappningen av filterbotten för vatten. Det sitter ju en kran fram på motorn som ser ut så här. Här har vi en sån kran. Där tappar man ur vattnet ur filterhållarens botten då, när lampan tänds. Och det är inte fel att göra. Och det kan man även göra när bilen står och går på tomgång. Om man då öppnar den här kranen. Då ska bilen fortsätta gå. För stannar bilen då, då har man för dåligt bränsletryck och flöde fram. Så den bilen ska kunna gå med den här öppen. Och det bara liksom skvalpar ur diesel där fram då. Det kommer inte stå någon stråle precis. Men det ska kunna, den här ska kunna vara öppen och bilen ska inte ändra sig igång. Då är det schysst brukar man säga. Och här uppe är då en luftning på filtret om man vill lufta. Så här har vi då filterhållaren. Så, då tar vi nästa grej och det är insprutningspumpen kan vi gå på direkt. Och den ser ut så här. Här har vi en DS4-pump. Ifrån en 97a Silverado är det här då, med 65TD. Och ja, den här är en fungerande pump. Här bak, här är originalkabelhärvan. Här sitter PMD:n, FSD:n, kallar man det väl. Här sätter man ofta sin förlängningskabel. Och här är en jordpunkt då, som ska sitta i locket här. De här FSD-förlängningskablarna är ju kända för att fela. Så de bör man kontrollera. Om man liksom ja, är osäker om bilen inte startar så börjar man att kolla det. Här uppe har vi den berömda optiska sensorn sitter. Den sitter där. Här har vi en ställmotor som ställer tändningen. Den förställer tändningen lite beroende på om det är kallt ute. Och så. Här går returen ur från locket. Och här sitter en liten backventil i den här. Då. Och så vrider vi på den. Då kommer vi till här, stoppsolenoid. Och här har vi bränsleinloppet. Här är original bränsleinlopp ungefär. Då ser man att det är inte så stort. Och här är de här som man sätter dit sen. Så det blir en ganska bra skillnad. Jag vet inte hur bra det syns på kameran. Men det syns i verkligheten. Och då kan vi göra så här. Vi lyfter bort den här och går vidare till in i bränslet. Här sitter ner i pumpen. Det här är ju den man sätter på slangen som ni gör. Här ser ni att den här lilla grejen som är, det finns ett filternät här som sitter inne i pumpen.
Och det här kan bli fullt med skit. Även om det inte händer ofta, så det kan bli så att man måste ta det an och göra rent det här. Och det är ju bara att gänga ur den där pumpen. Och vill man vara riktigt tuff, då borrar man ur, då tar man den och så är det små hål igen. Då borrar man upp dem lite också, men det är inget som brukar behövas om man åker originalskeva. Så är bränsleinloppet på pumpen. Och nu kommer sorgebarnet på 6.5 TD, FSD-boxen. Den här är ju känd för att fela alltså. Och det är ofta så att man får vara ärlig och säga att det är bra att ha en i handskfacket med sig, för det kommer gå åt en. Och i den här boxen kan man byta motstånd som sitter här nere. Då sitter en vit bricka där. Och det är ett motstånd. Det finns allt från, jag tror det finns från 2 till 9. Och folk sätter in 9 och tycker att, åh herregud vad bilen går. Ja, det får de stå för dem. Jag tycker inte det blir så jävla stor skillnad med det om man inte liksom trimmar allt annat. Det är egentligen bara slöseri med pengar. Man kan lika gärna köra på en 5. Och har man ingenting i och datorn känner att det inte är någonting i, då räknar han det som att du har en 5, för 5 är original. Och det här är ju en Stenadine som sitter original på Stenadine-pumparna. Det råder lite skilda meningar om det här också, vart man ska ha dem sitta. Jag brukar råda att sätta framför ena batteriet bakom framlyset och se till så att det kommer fartvind. Och då vet jag många på forumet säger att stänger du av bilen så går den sönder ändå för det blir varmt där framme. Det brukar inte bli varmt där framme. Men om du sätter upp det på en platta ovanför motorn bara som finns i insugsbultarna. Ja alltså då blir det ingen skillnad, för där blir det för varmt. För original så sitter den på sidan av pumpen här. Så här. Och den kyls av bränslet i pumpen. Så när du sen stänger av då grillas ju den här. Det är därför den går sönder. Jag brukar inte sätta den på innerskärmen som många gör. På just den här bilen, kranbilen som jag har, där sitter den på innerskärmen och de håller ju väldigt länge. Så det har ju funkat på den. Men jag rekommenderar, alltså framför batteriet, det finns ett bra plats där. På kylplatta givetvis då. Och med en kvalitetskabel, inte med någon jävla IB-kabel. Och man kan ju sätta den i kofångaren fram, det är många som gör också. För där får man också bra kylning. Det gäller att ha kylning till den. Och helst att inte motorns värme när du stänger av ska gå upp i den. Och sen är det bara så att folk säger, ja du kan inte ha den sitta bakom framlyset, det får man höra igen. Jag har åkt 33 000 mil med samma FSD bakom framlyset. Och åkt 8-9 mil om dagen. Den gick inte sönder. Jag bygger erfarenheten på det, att jag har... Liksom, det är erfarenhet jag bygger kunskap på, ska jag säga. Att jag har åkt så många mil med den sittandes där. Och vad ska man ha för FSD då? Ja, det är ju Stenadine brukar jag ha. Eller så kör jag med D-Tech. De ska tydligen vara bra. De har funkat bra för mig. Annars, ska du bara ha igång din skeva så kan du egentligen sätta vilken FSD du vill som är hel. Men köper den på Wish, eBay och det här, ja, då är du ju därefter. Det finns två olika modeller också i kontaktstycken och där, det ser man när man beställer. Men grå är lite bättre än svart Stenadine, säger de, mot vibrationer och sånt. Jag har köpt en båda och båda har funkat. Så att det här är ju ett sorgebarn. Så en sån här i handskfacket, en förpump och en oljetrycksgivare, det är aldrig fel att ha. Det är ett bra handskfackskit.